I det här avsnittet av Mitt i veckan ska jag ägna mig åt att exkludera. Och här ska exkluderas. Jag ska utestänga, utesluta, resa murar, sätta gränser. Jag ska verkligen njuta av att påpeka att det där är inte jag. Det där är inte vi. Det där är inte Sverige. Det vänsterliberala samhällsetablissemanget har haft svårt att definiera vad som är svensk kultur. Och visst, det är inte alltid så lätt att säga vad som är typiskt svenskt. Så låt oss prova att vända på perspektivet. Det kanske är lättare att peka ut vad som INTE är typiskt svenskt. Den här veckan ska vi påpeka existensen av osvensk kultur i Sverige. Välkomna! En bärande tanke inom modern språkvetenskap är att ords betydelser till viss del uppstår genom skillnader och negationer. Inte bara, men till viss del. Vi skulle inte behöva benämna att något sånt som ljus till exempel om det inte funnits något mörker. Skulle vi ens uppfatta ljuset om det inte funnits något mörker? På samma sätt skulle vi inte behöva föreställa oss att det finns män om det inte funnits kvinnor. Då vore ju alla bara människor. I det perspektivet kan vi fundera över vad uttrycket svensk kultur skulle kunna betyda om det inte funnes någon osvensk kultur. Om begreppet svensk kultur ska kunna betyda något, då måste vi ju rimligtvis ha exkluderat någonting som då alltså inte är svensk kultur. Och Det gäller även all den kultur som idag råkar finnas inom staten Sveriges gränser jag frågar invandrarna om de uppfattar någon skillnad mellan den kultur som de har tagit med sig hemifrån och den kultur som de har mött i Sverige. Ibland har det smält samman, jag vet, men långt ifrån alltid. Vår svenska kulturminister, Jeanette Gustafsdotter, har svårt att avgränsa vad som är svensk kultur. Vår kulturelit vill nog inte ens försöka göra det, för allt ska ju inkluderas. Därför tänkte jag att vi kan försöka fånga det här fenomenet svensk kultur genom att identifiera några saker som vi uppfattar som osvensk kultur. Vi gör en negativ definition genom att exkludera. Vad vår kulturminister har sagt det är att det finns kultur i Sverige. Och det fick vi ju se under påsken. Mängder av människor gick ut på gator och torg för att manifestera sina känslor i samband med då att deras religion och deras heliga skrift inte hade respekterats. Var det ett utslag av svensk kultur? Det kanske det hade kunnat vara på 1500-talet när vi gick från att vara katoliker till att bli protestanter. Men knappast 2022. Och Det handlar ju inte heller om vilken religion som helst eller vilken skrift som helst. Att människor i vårt moderna samhälle ger sig ut och försöker stena ihjäl svenska poliser för att en provokatör ville bränna en koran det är så osvenskt som någonting överhuvudtaget kan bli. Det finns alltså osvensk kultur i Sverige, mycket osvensk kultur i Sverige. Islam har inte utgjort någon betydande del av svensk historia överhuvudtaget. Islam är inte en del av vår traditionellt svenska identitet. Att så många människor brukar ett så hänsynslöst våld mot svenska statstjänstemän är också någonting som inte är en integrerad del av vår historia eller vår identitet. Att i islams namn försöka döda svenska poliser samtidigt som man skriker att Allah är stor är så o o icke-svenskt icke som någonting överhuvudtaget kan bli. Det är också typiskt osvenskt att reagera så hårt på att någon använder sig av vår lagstadgade yttrandefrihet. Vi svenskar vi har ganska lätt att acceptera den moderna världens individuella fri och rättigheter. Vi går inte ut och slår sönder vår egen boendemiljö för att någon bränner en bibel eller skändar vår flagga. Vi är inte så primitiva. Ett annat exempel på något som jag upplever som tydligt osvenskt det är hedersvåld. Hur många svenska unga kvinnor lever under dödshot från sina närstående för att de tillåter sig att älska och inleda en relation med vem de vill? Hur många svenska fäder och bröder är beredda att plåga, misshandla och till och med mörda sina döttrar och systrar för att dessa vill förverkliga sin egen lycka genom att älska någon som de själva har valt? Har vi talat tillräckligt öppet om detta ofattbara barbari som vissa invandrargrupper tenderar att hemfalla åt. Mörda sina egna systrar och döttrar för att de inte lyder. Det är omodernt, det är omänskligt och det är extremt osvenskt. Den kulturen förhåller sig till svensk kultur som Natt förhåller sig till Dag. Det är en rak motsats. Svenska tjejer har också misshandlats av sina fäder och bröder. Det händer i alla kulturer, men det är inte ett mönster och det sker inte i hedens namn, inte i religionens namn inte i kulturens namn. Klantänkande är ett tredje exempel på osvensk kultur. I Sverige känner vi en gemensam lojalitet till det gemensamt offentliga. Lojaliteten är inte perfekt och vi kan tycka att det offentliga tar lite väl stor plats i våra liv. Men vi accepterar det offentliga. Vår naturliga tendens är inte att försöka lura av stat och kommun så mycket pengar som möjligt för att behålla pengarna inom gruppen familjen, klanen. Vi använder heller inte vår familj för att bygga ett kriminellt nätverk. Det händer, det har hänt, men det är inte ett återkommande mönster. Blir vi utsatta för ett brott vänder vi oss till polisen. Vi tar inte lagen i egna händer och låter klanen sköta rättsskipningen. Att göra det, att inte acceptera det gemensamma rättssystemet är extremt osvenskt. Klantänkande och klankriminalitet är osvensk kultur. Tyvärr är det en osvensk kultur som vi har fått in i Sverige. Och till sist, är språk som arabiska, persiska, kurdiska en del av vår svenska kultur? Ja, fråga de som talar de här språken om de uppfattar dessa språk som typiskt svenska. Jag tror knappast de kommer svara ja. Vårt svenska språk har funnits i Sverige i tusentals år det har långsamt förändrats. Äldre versioner kan vi kalla urnordiska fornordiska, fornsvenska. Men det har hela tiden varit det nordgermanska språk som vi förknippar med Sverige och som vi kallar svenska. Språkligt och kulturellt är Sverige en del av Norden, av Europa av den kristna kultursfären, av västvärlden. Det engelska språk som också är ganska närvarande i Sverige idag är en del av samma språkfamilj. och Många av dem som nu talar engelska i USA har sitt ursprung i vår del av världen och identifierar sig med oss. Om vi nu skulle anse att arabiska och persiska är en del av vår svenska kultur skulle det innebära en betydelseförskjutning av vad svensk och svensk betyder som inte har någon som helst motsvarighet i den historia vi kan överblicka. Så om vi ska sammanfatta. Allt här i Sverige som vi uppfattar som osvenskt det har den fördelen att det lär oss vad vi faktiskt uppfattar som svenskt. Tänk bara motsatsen. Om det är osvenskt att slåss med polisen för att någon vill bränna en koran är det svenskt att inte slåss med polisen för att någon vill bränna en koran? Om det är osvensk kultur att misshandla och mordhota sin dotter för att hon har en pojkvän. Är det svensk kultur att acceptera att min dotter har en pojkvän? Jo, men det är inte så där typiskt svenskt, säger någon kanske. Eftersom samma sak gäller ju i Norge eller i USA. Jo, men i det här sammanhanget när vi pratar om mötet mellan Sverige och de invandrare vi har här då blir det här, de här normerna som jag pratar om då blir det den svenska kultur, det svenska sätt att leva som vi ska stå upp för. Så nu vet vi i alla fall någonting om de värden som vi förknippar med oss själva. Vi vet någonting om svensk kultur, speciellt i förhållande till Mellanöstern och islam. Vi måste alltså tillåta oss att exkludera. Det är genom att exkludera som vi blir till och blir tydliga. Om allt som kommer till Sverige ska integreras ja då finns det snart ingen svensk kultur kvar. För då blir den allt och ingenting. Då blir svensk kultur varken dag eller natt, varken svensk eller osvensk och de stora förlorarna ja det blir vi själva. För vad blir det kvar av oss om vi inte sätter några gränser för vilka vi är? Det är till viss del genom att veta vad vi inte är som vi förstår vad vi är. Tack!